går i skogen. Det är ju bevisat att om vi tar en, om du ska skriva ett prov, så du går i en promenad 30 minuter så får du bättre resultat än annars. Om du har följt Anders Hansens program i hjärnforskning så jag försöker använda det som finns. Och det, naturen är ett fantastiskt bra sätt att bli kreativ i. Mm. Då får man ofta goda idéer. Jag samlar idéer i skogen. Mm. Ja, ibland är inte, kan det vara att en laguppställning inte är klar så löser den sig när man går i skogen. Mm. Men det är svårt att säga till en spelare.